V65 3 som också dagens dubbels första avdelning är CTO Erikssons Memorial, en gammal klassisk löpning. Favorit är nummer 7 Piper Cab som står i 1,5 gång. Distansen är 2640 meter och det är bilstart. Värdet på V65 efter två avdelningar, enkronaspelet 154 och på 70 öres 107 kronor. Piper Cab alltså stor favorit till 1,60 och det är också den häst som är mest sträckad på veckans V65 omgång. Piper Cab visade ju senast på Åby att han verkligen kan öppna bakom startbil. Jag tror ändå att det kan bli lite svårt att få ledningen ifrån spåret här så här långt ut. Andra hans favorit är nummer 10 Bravo Sund. Och bilen släpper fältet där. Snabb start nummer 2 Don Kivin. Jag kan tänka mig också att nummer 4 Mowgli Profit vill vara med. Det är Mowgli Profit som mycket mycket fort övertar ledningen in i första kurvan. Som tredje häst invändigt galopperar nummer 1 Ogo Rek. Favoriten Piper Cab har nått upp som tredje häst. Snett innanför den sitter nummer 6 Rocky Greves. Så följer också nummer 3 Alexias Jenki L som utanför sig har nummer 10 Bravo Sund. Nummer 4 Mowgli Profit där. Som första 500 gick på mycket snabba 1,14. Bakom Bravo Sund nummer 10 i det fjärde paret. Är det nummer 8 Nitro Defense. Upp tredje häst invändigt har nummer 9 Abbey Ross glidit upp. Fältet avslutas sen med nummer 11 Oraclesot och nummer 12 Teppery Blaze. Vi har ingen fart alls på loppet. Där kör vi första varvet som då går på 18,5. Favoriten är nu uppe på utsidan av den ledande nummer 4 Mowgli Profit. Bakom följer då nummer 2 Don Kivin. Snett utan på den är det nummer 6 Rocky Greves. Tredje paret invändigt nummer 9 Abbey Ross med Bravo Sund nummer 10 på utsidan som visade enorm styrka när han vann senast på Jägersro. På den tunga banan då över 2640 meter då också och gick då utvändigt om häst. Jag undrar hur länge Robin Jansson tänker sitta kvar där i den här positionen. För de får ju inte låta nummer 4 Mowgli Profit och Börje Öhman bestämma precis som de vill. Då kommer det första attacken och det är ifrån nummer 8 Nitro Defense. Ska tippa på att Torbjörn Jansson glider ut i tredje spår där i ryggen på nummer 8 Nitro Defense. Han har inte gjort det men han är i alla fall på väg ut där i tredje spår. Mowgli Profit fortfarande nummer 4 i ledningen med favoriten Piper Cab på utsidan. Och nu ökas tempot. Nitro Defense går mycket mycket fort. Piper Cab svarar. Bra. Bakom följer fortfarande då Don Kivin med. Som har Rocky Greves på utsidan. Och då Bravo Sund ute i tredje spår. Första 500 på sista varvet gick då efter underkant 1,16. Det är alltså tre hästar sida vid sida så det är galopp för nummer 2 Don Kivin. Rocky Greves där, nummer 6 har ju klart krafter kvar. Abbey Ross kommer fort också, nummer 9 ifrån kön. In på upploppet är det fortfarande Mowgli Profit. Det är Piper Cab, det är Bravo Sund nu till attack ute i spåret. Men det är Mowgli Profit som har greppet. Och fortfarande greppet, ska Bravo Sund nummer 10 hinna fram. Han går mycket mycket fort nu, det kommer att bli hårt på mållinjen mellan de här två hästarna. Det kommer att bli mycket mycket hårt. Men det ser ut som att det är nummer 4 Mowgli Profit som lyckades klara av. Men vi måste väl ändå avvakta lite, höra vad domarna säger.
Nummer 4, Mowgli Prophet och Börje Öhman har greppet 100 meter före målet. Fort kommer då nummer 10, Bravo Sund. Och närmar sig hela tiden ända in mot mål. Men Mowgli Prophet kämpar på mycket, mycket bra. Och när de kommer fram till mållinjen så får även här målfotot avgöra. Och det avgör då till nummer 4, Mowgli Prophet och Börje Öhman före nummer 10, Bravo Sund. Mowgli Prophet, Börje Öhman kommer ända ifrån Boden och har gjort den långa resan och vinner alltså V65 3 före nummer 10 Bravo Sund och trea blir nummer 6 Rocky Grevets. Oddset 12 och 83.